contact. O. Bimerek. Mon contact. Lång. Håll där åt och upp oss. Håll vi den dess, ryck fram. Ryck fram. Allihop, vad sträcker man i så fall? Han tar rygg, rygg. Träff! Jag vill träffa dig. Jag rygg på en buss. Fredrik! Hur går det? Fredrik! Fredrik! Kom nu! Vi tar emot er från alla håll! Ja, tack! Träffa er redan! Där är det. Ja, träff! Träff!
Nej, Jonny, vi behöver förstärkning! Fas ut skjuten! Fram! Var är Johan?